Ja, vi har vårt flygfiske på sommaren. När vi står vid den här mysiga lilla bäcken med träden ut efter kanterna, stränderna. Eller i den här mysiga kärnan och sjön med träden nere vid kanten, vattenkanten. Så är det så att väldigt mycket av insekterna runt omkring trädet finns i vattnet. Och flugan som kallas för alder är alltså en skotsk fluga som har spridits över hela världen. Och det är just den här lilla, mörka, nästan svarta insekten som simmar runt i vattnet alldeles in till träden som växer nära strandkanten. Så jag skulle gärna vilja visa dig hur jag binder en alder wetfly. Många av mina våtflugor brukar jag binda på diverse olika storlekar. Allt ifrån storlek 14 upp till 10 ungefär. Och nu ska vi binda en alder och jag ska göra det på en krokstorlek 10. Och det här är alltså en förtyngd krok. Till kropp så kommer jag att använda påfågelhull. 2-3 stycken som jag ska använda till kropp. Till fronttackel så använder jag en fjäder från en svart hönsnacke. Och till vinge så använder jag material från en kalkonfjäder. Och alltihopa, det binder in med hjälp av en svart bindtråd. Och i det här fallet gör jag det med en tjocklek 10. Så att vi börjar med att binda in själva bindtråden och vi börjar någonstans i mitten på kroken och fäster själva tråden. Och sen så lindar vi oss så vi kommer ungefär krokhulling. Och sen tar vi då tre fyra strålar ifrån påfågelhullet som vi lindar in. Och sen så låter jag bindtråden hänga där så att när jag lindar det här framåt så får jag krokhållare med krok och den vikten blir en hjälp att packa ihop påfågelhullet så att jag kan få en liten snyggare packning av kroppen. Och sen lindar jag mig sakta framåt. Vi behöver inte linda dem på varandra utan vi lindar helt enkelt in till varandra så att alla tre strålarna eller påfågelhålen ligger efter varandra. Och sen så tar vi ett par tre varv med bindtråden och sen så kan vi trimma av påfågelhålet. Sen tar vi då en fjäder ifrån den svarta hönsnacken. Och så tar vi bort det vi inte kan använda. Och så har vi en liten kil som vi använder. Men vi trimmar av det så att vi har bara en liten bit kvar av det. Och sen så tar vi då bindtråden. Ungefär ett par, tre varv bara, så att den sitter där. För enkelhetens skull så tar jag en liten hackeltång och sätter i fjädern. Och sen så ska vi då försöka få fjäderstrålarna att luta bakåt. Och sen så gör vi ett par, tre varv. Jag tror vi kan klara oss där ungefär. Och så viker jag fjädern bakåt så att jag enkelt kan så binda in. Och sen ska vi då bara göra det där att jämna till. Så. Sen tar vi då den bruna
kalkunfjädern. Och så drar vi ut så att vi får jämn spets på fjädern. Varefter vi kan lägga den så att vi når ungefär krokböjen. Och sen så tar vi ett eller två varv så att vi ser att vingen faktiskt ligger där det är tänkt. Och sen kan vi trimma av. Och så tar vi alla strålar som ligger bakåt och så lindar vi in och gör ett snyggt avslut. Sen tar vi då en whip finish. Och ungefär en tre, ja, kanske fyra varv. Så att vi har allting fäst. Sen tar vi då en och klipper av själva bindtråden. Och när du har kommit så här pass långt så är ju den här klassiska frågan om det ska vara lack eller inte. Och jag är på den bestämda åsikten att jag vill gärna ha lack. Så att jag lägger en liten droppe. Och sen så kan jag då smeta ut den över hela kroken. Och det jag gör sen det är att jag tar en överbliven fjäder. Så ner i öglan. Och så drar vi igenom fjädern. Och så har vi fått bort allt lack från öglan. Och här har du då fått en older. Alltså en liten mörk våtfluga som är väldigt spännande att fiska med under sommaren. Jag är jättetacksam att du gav dig tid att titta på det här och jag önskar dig ett mycket spännande sommarfiske med våtfluga. Tack för att du tittade.